Vilket är det största möjliga primtal som a i kvadrat plus b kan vara om a är mindre eller lika med 5 och b är mindre eller lika med 7. Det jag gör då är att jag maximerar a och b och ser vad det blir för tal. Och Sen kan jag alltid minska b ett, ett steg i taget till dess att jag kommer till något primtal. Då. Så då. Om a är 5 så får jag 5 i kvadrat plus 7. Alltså om a är lika med 5, b är lika med 7 så får jag ju det här då. Och det här är ju då 25 adderat med 7 som är lika med 32. Talet 32 är inte ett primtal eftersom att det är ett jämntal. Men däremot om a är lika med 5 och b är lika med 6 då får du ju då 5 i kvadrat plus 6. Då får jag talet 31. Och talet 31, däremot, det är ett primtal. Så svar. Talet 31 är det största möjliga primtalet.